Enligt FN kommer vi att vara mer än 11 miljarder människor på jorden före 2100. Om alla ska få plats krävs mer än 2 miljarder nya bostäder. Om vi ska lyckas med det måste vi bygga smartare, effektivare och betydligt mer miljövänligt. Och vi måste försäkra oss om att det vi bygger varar länge. Fibo möter denna utmaning genom att bygga vidare på våra skandinaviska traditioner. Funktionella lösningar med högt nyttovärde baserade på världens strängaste byggstandard. Resultatet är ett flexibelt och tekniskt avancerat väggsystem tillverkat av certifierat och återvunnet trä med låg koldioxidpåverkan och utan skadliga ämnen. Tidlöst och oberoende av växlande trender. Väggsystemet är 100% vattentätt och utvecklat för våtrum och många andra miljöer utsatta för tuff användning. Väggsystemen är mycket prisvärda och har lång livslängd. De hjälper husägare, entreprenörer och hantverkare att spara både tid och pengar. Vi anser att alla ska ha möjlighet att leva ett bekymmersfritt liv. Hög kvalitet behöver inte betyda att det är dyrt. Funktionellt behöver inte vara samma sak som tråkigt. Oavsett om vi levererar till hem, skolor, vårdinstitutioner eller andra miljöer. Vi jobbar på att förenkla. Vi strävar efter att kontinuerligt förbättra våra lösningar så att de blir så kostnadseffektiva och enkla att montera som möjligt. Så att vi kan bidra till en aktiv och hälsosam boendemiljö för alla över hela världen. Fibo. Walls built for life.